Hej alla och välkommen till en ny video. Nu är vi på Liseberg. Första gången för Lönavel. Ja, parken helt ensamma. Tyvärr kunde inte Giggo följa med, han är sjuk. Så Olivia och Giggo är inte här idag. Men Rasmus är här. Jag är här som fan, är jag. Och jag har kaninöron till dig. Ja! Ingen Liseberg utan kaninöron. Så vi har lite vänner med oss också som kunde följa med fast det var vanlig vardag. Men vi tänkte, ja du är lite blyg. Ja. Det står lite folk och skriker utanför. Jag tror att Lönavel kommer ha livets dag idag. Ska vi köra? Okej, okay, ett glädjebrål. 1, 2, 3. Så ja. Vart fan har du varit? Ja, men jag missade ju på ett kilt för att det var en avfart du kört. Nej, gjorde du det? Ja, men jag missade den in så jag fick åka upp och vända. Tillbaka där, bort så och sen så för att komma tillbaka runt hela. Du ska åka atmosfär utan sele. Du ska åka med uppdragen. Jo, du måste visa styrkan att du klarar hålla dig kvar. Ja, jo. Allt det handlar om bålstyrka. Båls. Ja. Ska du gå fram och hälsa på kaninen? Vågar du det? Oh, wow. Mysigt. Vad fina öron du har. Va? Precis likadana som... Har du öron precis som kaninerna? Får den andra kaninen också en gram? Eller är det lite suspekt med hatt? Ja. Tror du att det är en trollkarskanin eller? Va? Ja precis! Kan kaninen trolla? Vill du gå och titta på deras kaninland? Ja! Vill du det? Ska jag följa med dig? Är du lite blyg? Ja, lite blyg. Lite blyg. Får jag inte säga att du är blyg? Nej! Okej, du är inte blyg. Du är jättetuff. Modig! Ja. Okej? Okay? Jättemodig. Ska vi gå in och titta på underlandet? Spännande. Är det här en hiss eller? Har du varit här? Jag har aldrig varit här någonsin. När vi kommer ner så ska jag ner på också. Är vi redo? Vi är redo! Är vi? Och då kommer du skjutsa upp i luften nu eller vad vi ska göra? Jag vet inte, vi ska åka nu. Det är ingen fara Lennis. Det kommer gå jättebra. Vi ska ner till kaninerna. Ja, vi ska ner till kaninerna. Ingen fara. Lyssna! Tyckte du var lite läskigt? Nej. Nej. Du såg lite rädd ut ibland. Ja, du såg lite osäker, suspekt ut såg det ut. Men det var ju kul. Men det var kul, eller hur? Ja. Vill du åka någonting annat? Vill du spela? Då kommer du få välja nummer. 17, det är ett väldigt bra nummer. Nummer 17. Nej, jag vill du banka på den då? Så tänder den sig. Ska du banka? Wow! Ska du välja något mer? Vill du bara ha den? Du vet, det är mer chans att vinna om du väljer en till. Vill du banka på något mer? Ah, 14 också. Jättebra nummer. Vet du att 14 är en ålder pappa är rädd för när du blir? Då kommer du vara tonårsminister. Nej, kommer du vara snäll tonåring? Ja, kommer du vara lugn och snäll tonåring? Vet du? Daniel brukar säga att det alltid är vinst på nummer som innehåller 7 och du tog nummer 17 nu. Va? Kom igen, vi håller tummarna. Alla håller tummarna. Och kaninen också. Åh, oh, bra! Oh, kom igen nu då. Lycka till! Kom! Oh. Va? Du vann! Du vann!
Du vann Lenny! Alltså, det där är bara för den jävla, han säger alltid att det vill. Du vann så att du får välja vad du vill. Va? Va? Vad du vill! Kolla vad mycket saker. Oj. Är det något du ser du jättegärna skulle vilja ha? Jag får gå och kolla lite så här. Kolla runt lite, du behöver inte bestämma kolla direkt. Där borta. Tror du att mamma kommer bli avundsjuk på dig? Ja, det tror jag med. Ja. Jag tror att mamma kanske vill ha någonting här. Mm, jag vill ha en stor bulle om jag har gått och äta. Har du valt? Du har valt någonting? Aha. Okej, vad är det för något? Kanelbulle! Nej. Vad är det du har valt? Ska du peka? Kaffekokan. Då hämtar jag en sån till dig. Lille kaffekokerskan. Oh. Ska du bjuda på kaffe då? Oh, jag vill ha kaffe då. Damn. Så, grattis! Wow. Varsågod! Nu ska vi åka berg- och dalbana och det älskar ju du. Det här är en sån här som är som masken som du gillar, som du åkte när vi var på semester. Ska vi sitta bakom mamma och Rasmus? Okej, okay, är du beredd? Jag vet inte om jag vågar åka fram. Va? Är mamma rädd? Kolla, han ska vara så cool och inte åka. Nej, men nu, du ska åka med mig nästa år. Eller Lunis? Det är tufft för dig. Nej. Yippee! Wee! Ska jag hålla handen? Då åker vi Lunis! Är det kul, Alice? Är det roligt? Det här gillar ju du. Ja, det kommer det. Det här är ju som masken. Jävlar, vad det går! Vad fan är det här för någonting? Det går bra. Jag håller dig. Det är värsta med en dalbana ju! Var den där lite läskig? Gick den lite fort? Den gick väldigt fort, det måste pappa faktiskt också säga. Men den var rolig ändå, eller? Men jag tyckte du var så modig. Ja. Jag är så stolt över dig. Jättestolt. Och den där fjanten, han vågar inte åka alls. Men det var för att jag visste att Lunis skulle komma till mig här. Du var så duktig och så modig. Nej, du behöver inte åka där mer. Men det finns ju andra karuseller man kan åka. Få en puss. Jag vågar bara åka den där kikon. Ja, vi går och kollar. Få en puss. Duktig det var Lunis. Älskar dig. Ja, du är jätteduktig. Rasmus bajsade nästan ner sig, gjorde det är tokigt. Ja. Jävlar, vad det går! Vad fan är det här för någonting? Hej då, kaniner! Tack för att du var med idag. Ma, vad glad jag är för din skull. Ma. Min lilla antisockerare. Va? Ska jag ta något två? Gud, nej. Nu, någon måtta får du ha. Vi tar en. Du är inte bra för barnen. Jag visar bara. Det är klart att du ska ha en stor. Nej, jag sa det. Vad duktig du var som tog den vinnande. Det här är därför ni inte vinner barnjaktstävlingen. Jag sa ju så här, precis att det är bättre att du tog en sån liten, mycket vad duktig du var. Jag får slå allt här. Istället för den här stora. Vi spår det där. Ta den och så slår du. Nej, då måste ni köpa den här. Inte i ansiktet, för då slår jag sönder dig. Slå då. Aj, fan, gick inte sönder. Vad ska jag göra? Smit in och ta en knäckklubba. Jag har med en knäckklubba. Vi kör varsin knäckklubba. Vi kör två knäckklubbor. Ja, super. Vad har ni på med? Vadå? Ut med mig. Sockerpolis. Men sluta. Du har sagt att jag ska hålla koll på dig. Ja, men... Och jag tror att du håller på att smussla så här. Jag tror att det är alltså någonting annat. Jag är sockerpolis. Det är ingen sockerklubba. Han gick in och köpte den. Ja. Det här är gift. Det är ingen sockerklubba. Ajabaja. Jag är din sockerpolis. Vi kommer fixa det här. Ta den du säljer då. Okej, jag tar den här istället. Mm. Ja, för jag köpte bara en. Så jag tar den här. Det är en. Vad? Nej, jag kommer hålla sån koll på er. Jag sa att jag köpte en. Kom. Vad vill du att jag ska göra? Hålla i handen. Det är klart jag håller i handen.
Men det här brukar du tycka är kul. Hästarna där uppe. Är barnhästarna där uppe? Ska vi åka dem då? Nej. I think she have a little trauma from the last ride. Okay, now she don't wanna go on the... Men den här åker bara runt runt, älskling. Kan du imitera en häst? Mer inlevelse. Jag gillar det. Hallå, hoj hoj. Hallå, woho. Hallå. Var ska du? Hallå, ska du inte åka karuselle? Varför då? Jag får leka. Varför tycker du inte om karuselle? Jo, jag tycker om det. Ja, men varför ska du inte åka karuselle då? Ja, jag går och klättrar nu. Jaha. Men vi är på Liseberg, då måste man åka karuseller. Jag går och klättrar. Jaha. Du ska klättra. Ja, vill du åka den eller en häst? Där uppe? Ja. Mamma vågar inte åka den här. Fegis! Den här snurrar för mycket för mig. Snurrar den? Ja. Den här vågar åka i alla fall. Det är första karusellen han vågar åka. Ja, man kan gå av den här om det blir för snurrigt. Och lite fakta va? När jag är 80 år med rullator kommer jag gå om den här karusellen tror jag. Men Johnny, klarar du inte av den här heller? Ja. Kolla! Han klarar jag inte av den! Jo, ska du försöka gå av den? Nej, jag är här! Du hoppade av! Han klarar inte att sitta på hästen! Ja, det är roligt om de kring. Johnny är jätterädd för karuseller. Ja. Vill du gå av? Okej, ska jag hoppa ner? Ska jag hoppa ner? Jag vill gå av! Åh, så! Nu är vi av! Så! Nu står vi och snurrar bara. Oi. Nej, jag kommer spy alltså. Nej, jag kommer spy. Åh, fy fan. Åh. Ja, klubban har gått sönder så hon är lite ledsen. Men vi ska försöka laga den med lite tejp. Älskling. Jag håller så typ. Ja. Du, vet du vad? Jag tror att din pappa kan trolla. Kolla! Det är en ny modell! Mycket roligare! Wow! Vad säger man? Puss! En puss? En kladdig puss? Nu är det Rasmus, ska vi åka en av världens läskigaste karuseller. Är inte det en barnkarusell? Nej! Va? Det här är en av världens läskigaste karuseller. Nej, så det kan jag inte säga. Jo. Den här snurrar upp och ner, eller hur? Så. Upp och ner? Ja, går upp och ner. Ja, men du upp och ner. Det, ja. Går den upp och ner? Jag tror det. Så här. Va? Så här, de kommer snurra så här. Jag går den upp och ner på riktigt? Ja, så här. Vi kommer snurra upp och ner. Gör den där på riktigt? Ja. Vi snurrar, men det är ju snurrar bakåt och framåt. Men det är ju det värsta jag vet upp och ner. Ja. Och då kommer du snurra runt. Fan. Det kommer bli kul. Jag hatar upp och ner grejer. Ja, men det här är ju sånt som jag gillar. Nu får du ställa upp för laget. Ja, vad har jag för val? Jag sitter ju här. Vad ska jag göra åt saken? Jag hatar ju höjder. Så därför ska du åka flygplanet. Nej, men den snurrar ju också. Ja, den snurrar. Jag kommer spy då. Stannar du på marken? Jag mår illa, men jag kan gärna ta den då. Kör den? Ja, jag kan köra. Ja, vi kör. Jag ska bara svälja spyan. Oj, det är bra! Så här ska du sitta.
skakar fan inte sönder den nu alltså. Va? På riktigt alltså. Vad? Ni sitter inte och håller på så det går sönder. Har du spänt fast den nu? Ja, jag sitter fast. Gå och sätt dig! Nej, sluta med mina jävla vingar! Gå och sätt dig! Jag ska köpa vingar för pengarna. Åh, det känns så jävla onödigt att göra det här. Det kommer inte vara kul. Det kommer inte vara någon känsla i magen. Alltså det knakar, det smäller. Åh, jag vill... Va? Det blåser mycket där uppe. Ja, klart det blåser också. Och det är ju jättelångt kvar upp också. Det här var högt. Det här var högt. Och jag som är höjden. I have the time of my life. This is the best time of my life. Då är det dags för Lunabell att testa på Helix. Nej. Nej, det här är en av mina favoritberg- och dalbanor. Alltså, jag tycker den är så rolig. Den är rolig rakt igenom och den är lång. Ja. Den är lång och rolig rakt igenom. Men jag är taggad på Valkyrie. Jag hoppas vi hinner åka den. Ja. Ska du åka Helixen då? Nej. Jag lovar, jag svimmade första gången jag åkte Helix. Va? Ja. Den är ju svinrolig. Jag vet inte fan, jag svimmar av bara. Ta inte på mig när jag åker. Ja, jag lovar. Ja, men då är du och jag som har en utmaning nu. Simon. Nej, du ska inte göra en min. Va? Okej? Ja, det är sant. Va? Inte min. Atmosfär följer jag bara med här innan. Jag kommer inte åka den. Men det är klart du måste åka med. Nej, oss. Det är inte men min typ av karusell. Alltså, det är meningslöst. Jag har höjdskräck. Du sitter bara där uppe som ett fån. Väntar på att få åka ner. Det är över på en sekund. Men alltså, jag håller mig till Valkyrie istället. Varför känns det som att du alltid gör så här? Du följer alltid med in hit. Och sen ja. Ja, men det är så. Jag åker aldrig den här. Är du rädd? Rädd, hare, rädd. Nej, jag är inte rädd. Jag tycker bara det suger. Rädd, hare, rädd, hare. Nej, jag tycker bara det suger. Jag tycker du är rädd. Jag är på vägen ner, bryr jag mig inte om faktiskt. Är du på vägen upp som är jobbig? Det är samma sak med flygrädsla liksom. Jag tror det är höjder jag är rädd för, inte flyga. Jag tror fan det är höjder jag är rädd för. Jag kom på det nu. Helvete vad högt det är då. Rasmus, det är en jävla plastbit på två slöra som är... Nej, jag måste kolla någonting. Fuck me. Oh my god, fuck me. Alltså nej, jag ångrar mig så jävla hård jag åker det här. Oh my god, nej, jag hatar det här. Vad händer? Det är till och med högst upp. Vi är högst upp. Jag är så glad att jag har det där. Jag är så glad. Wow, vad länge sedan jag åkte det. Det var alltså, jag kan säga så här. Karusellen i sig är ju kanske inte min favorit för att jag ville ha lite mer fart liksom. Men att Rasmus följde med, alltså det var så jävla kul. Han bara... Kul. Du missade något som jag gjorde. Ja, det gjorde jag absolut. Det gjorde du. Nu
nu kommer vi inte in och åka så mycket mer, för nu har parken börjat öppna och det kommer vara galet med folk här. Så om en stund kommer vi inte ens kunna gå här. Så nu ska vi försöka åka Flumeride snabbt och Valkyria. Den här är jag så taggad på, kolla nu. Alltså jag vill så gärna åka den här. Du ska åka den här med. Nej, den där är så fan farlig. Den där är gulden. Det där var sån jävla känsla och jag har väntat så länge på att få åka den där. Men vi måste snabba oss nu för det kommer bli... Ja, nu ser folk mig. Det kommer bli galet snart. Går det bra? Ja, det går bra. Vi bara studsar fram och tillbaka. Ja, jag känner det. Och det är jag som kommer bli blötast med! Alltså, du filmar din fucking plats. Ja, nu filmar du din poncho här. Jaha. Alltså, det är inte årstid för det här. Fan, det kommer se ut som att jag kissar på mig. Fan! Jag fick helt fel plats. Underbart. Ja, vad underbart. Älskar livet. Vill du åka igen? Nej, jag vill inte åka igen. Vill du åka igen? Nej. Då är det dags för sista åket idag, Valkyria. Eller det kan bli två gånger med den. Beror på hur rolig den är. Jag är så taggad. Jag har velat åka den här så länge så det ska bli kul att äntligen få göra det. Jag är fan... Är du nervös? Ja, jag är jävligt nervös. Kul! Roligt med en ny karusell som man inte har åkt tidigare. Spännande. För mig är det lugnt idag. Jag känner ingen rädsla. Jag är inte nervös. Ja, det här är lugnt för mig. Vi drar ner massa mössor. Den kommer åka. Tror du det? Ja. Nu finns det ingen återvändare. Och vi är längst fram också. Så vi kommer hänga rakt ner. Jag hoppas jag kommer tycka det här är kul. Jag hoppas verkligen jag tycker det här är kul. Det gör inte jag. Annars kan det bli jävligt jobbigt. Hur länge kör man? Nej, jag vet inte. Jag har aldrig åkt den här, vet du. Jävlar. Så jävla nice. Det är fan, det måste vara 93 grader. Mössan rök. Jag klarar mig nästan. Du var så här nära. Ja, jag var så här nära att klara åkturen. Men jag både... Jag tänkte fan. Då är vi färdiga för idag. Ja, alltså vilken dag det har varit. Det har varit jättekul. Man kanske hade velat åka lite mer, men det är för mycket folk i parken nu. Men du har haft kul. Vad var det bästa då? Är det ballongen? Vad var det bästa? Är det ballongen? Är det? Så enkelt är det att göra barn glada. Ja, men jag älskar att få uppleva Luna Park och sen Valkyria, för det har vi inte gjort tidigare. Nej, det var superkul att prova den och tack till Liseberg som gjorde det här möjligt. Det har verkligen varit en helt fantastisk dag, eller hur? Mm, är du trött där? Så syns vi i... Är du inte trött? Lite trött, ja. Nej, okej. Vi syns i nästa video. Bon voyage.